Nu ska vi ta och dividera med bråk. Jag har tagit tre stycken exempel. Det första är fortsättningen på förra filmen, det vill säga förklaringen till varför. Så om du vill så kan du titta på filmen 1.4.2 så får du förklaringen till varför det blir som det blir. Det vill säga, ska dividera två femtedelar ska divideras med en tredjedel. Att dividera bråk är samma sak som att multiplicera täljaren med det inverterade talet till nämnaren. Det vill säga ändra divisionen till en multiplikation och byt plats på täljaren och nämnaren. Så trean upp i täljaren där och ettan ner i nämnaren. Och sen multiplicerar du helt som vanligt täljarna med varandra och nämnarna med varandra. 2 gånger 3 dividerat med 5 gånger 1. Kolla, går det att förenkla någonting? Nej, det går det inte. 2 gånger 3 är 6 och 5 gånger 1 är 5. Täljaren är större än nämnaren, så ändra om det till blandad form. Så en hel och en femtedel. Där är svaret. Följande. Gör ingenting åt första, det vill säga täljaren i divisionen, åt den vara. Byt om divisionen till en multiplikation och invertera 2/7 till 7/2. Skriv på samma bråkstreck, 4 gånger 7. Täljarna med varandra multipliceras och nämnarna med varandra. Nu går det att förkorta. 7 och 7, det går att förkorta med 7, det blir 1 kvar. 7 dividerat med 7 och 4 och 2 går att förkorta med 2. 2 dividerat med 2 är 1 och 4 dividerat med 2 är 2. Så nu har jag kvar i täljaren bara 2 gånger 1, det vill säga 2, och nämnaren 1 gånger 1 som är 1. Alltså svaret blir 2. När det gäller division, precis på samma sätt som det gäller multiplikation, så kan inte vi ha tal med det. Multiplikationen går, men det är krångligt. Ändra om det här till ren bråkform, inte blandad form. Så det här, 3 och en tredjedel, 3 gånger 3 är 9 plus 1 är 10. Så det är samma sak som 10 tredjedelar. Samtidigt kan man också göra följande steg, det vill säga ändra om divisionen till multiplikation och invertera 5/6 till 6/5. Sätt på samma bråksträck, 10 gånger 6 och 3 gånger 5. 10 och 5 är båda i femmans tabell. 10 dividerat med 5 är 2 och 5 dividerat med 5 är 1. 6 och 3 finns båda i treans tabell. 6 dividerat med 3 är 2 och 3 dividerat med 3 är 1. Täljaren, 2 gånger 2 är 4 och nämnaren 1 gånger 1 som 1. Alltså svaret är 4. Lycka till med divisionen av bråk.